Välkommen till CX Nytt. Senaste nytt. Nu har röda linjen utsatts för systemkollaps. För det är på grund av massa C25 och C30 som sitter i vägen för. Och vi kan inte ha. Och det är över till politik. C25 efter något av adderingen ska skrotas. För det säger Johan Adelsson i en intervju till regionen. För vi har inte plats för massa skitiga skrotvagnar på vårt tunnelbanesystem. För att det orsakar mer sjukdomsfall samt hjärtinfarkter och hjärnblödning. Och dessa vagnar luktar sushi enligt Daniel Tog-filmer. Så vi måste verkligen få stopp på skrotandet av CX. Samt att det är 50-årsjubileum för blålinjen 2025 vid augusti. Och därför ska C14 ta sig trafik. Och för att skrota bort C25 och C30 så ska vi först ta fram en C5, alltså silvertåget, i trafik. Som direkt kan köra förarlöst och plocka till sig C25 och C30. Eftersom silvertåget är mer starkare och hårdare och kan aldrig skadas om det krockas. För silvertåget kommer vara ett helt förarlöst tåg. Och sen kommer vi ta tillbaka C6-orna på röd linje. C14 ska även köras på blå samt gröna linjen. De kan ibland sättas på röd linje om det blir brister. Så mycket mer måste vi göra. Så vi är CX-partiledarna. Både jag, Mr. C6, och den andra är Mr. CX. Så vi är två CX-partiledare som löser. Också, glöm inte att prenumerera på Svenska Tågfilmen. Glöm inte att prenumerera på Svenska Tågfilmen. Och så glöm inte att prenumerera på min kanal, Mr. C6, och Mr. CX-kanal också. Och glöm inte att prenumerera mig också. Om ni vill. Yes. Exakt. Där ser jag några extra också. Vad många det var där. Ja. Jag undrar vilka vagnar det är. Ja, jag vet inte. Där är veterantåget också. Åh, oh, veterantåg? Ja, jag såg den där också. Veterantåg? Vad var det för veterantåg? Det var X3, X4, X2. Ja, var det en trävagn? Nu fixar vi. Kolla bananer på. Kolla bananer. Va? Kolla bananer på golvet. Känns på B. Vi måste städa den. Eller kasta den ut där. Ja, det finns ingen sånt här, men. Ja, då. Kanske de kommer att göra det nästa. Vi får se. Kanske nästa år. Det låter som CX-bromsande. Ja. Linje 27 mot Stockholms Östra. Extra 4. Och här ser man X10B också.
står där på jättelång tid.